25-30 minuter, men jag är färdig. Det är för att kvinnorna ska gå kissa, byta om. Du vet, men det är så viktigt för dem att de ska ha fina kläder. För oss räcker att sätta på en hatt och skjorta. Sen är vi liksom nya människor. Du är okej, säger Micke. Ja, då kan du knacka in dem. Strolling round the bend, and I ain't seen the sunshine since I don't know when. I'm stuck in Folsom Prison, and time keeps dragging on.